Jag heter Douglas och jag ska presentera om brödrosten. Brödrosten används för att rosta bröd. Du stoppar ner brödet här eller där. Sedan trycker du på den här knappen. Om det hade funnits el i brödrosten så hade de här då metallnäten att fastnat så här. Men eftersom ni inte gör det så kommer de att komma upp då igen. Och det som först händer är att plattformen här nere sjunks ner. Och det är för att se till att brödet då ska hamna längre ner i brödrosten och att hela brödet ska bli rostat. Sedan kommer då de här metallnäten att tryckas mot varandra för att hålla fast brödet. Det som händer sen, det är att el kommer att ledas in då i, svårt att se, men det finns då metalltråd som går vågrätt då så här längs den här panelen här bakom, och när de är tillräckligt varma så kommer de att börja skicka ut då värme, och då så kommer brödet som då sitter fast här tack vare den här mekanismen. Brödet kommer då inte kunna fly, utan det kommer att börja rostas långsamt. Och hur länge det rostar, det beror på hur lång tid man har ställt in själva brödrosten på. Och i det här fallet finns det en timer för det här bakom som vi ser då här. Det finns även en stoppknapp då, ifall brödet håller på att rostas sönder. När brödet har rostats klart kommer då den här mekanismen som håller fast brödet att sluta fungera då. Eller inte sluta fungera, utan rättare sagt öppna upp sig. Och brödet kommer då först att släppas loss från metallnätet. Och sedan kommer det att tryckas upp då av den här plattformen här nere. Så att den liksom, det är därför det brödet kommer upp med liksom fart. Och det enda som återstår då, det är att ta ut brödet. Men brödet kan vara varmt, som sagt. Det är därför det är viktigt att man är varsam. Att brödet är varmt, så att man liksom tar det försiktigt då. När man har tagit upp brödet så kan man äta brödet. Och kom ihåg att inte använda långa metallföremål då och stoppa ner dem här, för att du kan få en elchock och då dör du. Det finns inte mycket mer att säga om brödrosten. Tack och adjö.